Nice, det här ser jag. Wow! Du skiter det med dig. Säg inte så här innan vi installerat. Okay? Ja, nej, det är, jag fattar faktiskt inte vad de är gjorda av. Jag vet inte alltså. Hur vi... Bazooka man får ta loss dem eller något. Ja, okej. Kan jag flytta... Jag flyttar ja. Plenty! Hello, it's me, Plenty Spassy! Nu tog det inte jättelång tid innan jag råkade tabba mig här. Hallå hörni, hoppas allt riktigt fint med er. Idag är vi tillbaka här och vi är utanför gamingrummet. Och det är dags för del 2 av vår gamingrooms makeover. Vi har med Tobias bakom kameran. Vi körde i senaste delen så vi rev ut allting. Köpte hyllor, hade kaos på Ikea. Allt det. Och nu är det dags för del 2. Och vi har kul saker som händer. Så först upp, all right. Så här ser det ut dagsläget. Det här är hur det ser ut just nu. Vi har ju allt det här som är nytt sen senast. Eller som liksom sen del 1. Så att vi har ju hyllorna som är uppe. Allt det här är igång. Men det vi ska fokusera på lite nu är andra delen. Vi behöver liksom ge kärlek till själva gaming setup-delen. Allt det här. Så att jag är taggad. Ja, vet du vad du måste göra också? Ja. Nej. Så att det är mycket sånt du behöver fixa. Okej, och de här, de är ju liksom fastsvetsade alltså, i betongen. Alltså det finns ju något klipp från förra videon som jag får loss dem. Alltså det går inte. De sitter där. Så att... Nej, det är, jag fattar faktiskt inte vad de är gjorda av. Jag vet inte alltså. Hur vi... Bazooka man får ta loss dem eller något. Okej, okay. Ta hit han, världens starkaste man, typ. Islänningen där och bara se om man kan få löst dem. Någon gammal caveman versus... Colab! Exakt. Först ut idag då, det är det här paketet alltså. Vi får ta med hela den här gigantiska boxen. Och det här är fyllt med i streaminggrejer. Det är streaminggrejer och gaminggrejer. Från Elgato alltså. Och det är jätteschysst. De har skickat över paketet med alla saker. Så att världens tack till dem som hjälper till att sponsra och uppgradera gamingrummet alltså. Och jag är taggad. För vi satt och skrev upp en lista på så här saker vi behöver. Och typ alla de här grejerna var så här, bara okej, vi behöver ha en sån här. Allting var liksom Elgato. Så att jättesnällt. Och vi ska få se vad som är i lådan. Ja, jag har typ glömt bort. Ja. Okej. Men innan du börjar bara. Alltså, side note. Vet du, det kanske inte dina tittare vet heller. Jag var faktiskt den första i hela världen att göra ett samarbete med Elgato för över 10 år sedan. Var det så efter Haupag HD-PVR? Ja, var det så här. Ja, men jag vet inte hur jag lyckades med det, men sen har jag liksom, han som är chef här nu som har hjälpt oss för det, han är supertrevlig och vi har till och med varit ute och festa och lite sånt där. Du går way back? I go way back med väldigt många, så att jag har mycket liksom, ja, mycket bra stories. Finns det något gammalt klipp på samarbetet? Nej, det är borta. Jag kommer googla, alltså. Om det finns en klipp, då slänger jag in det nu alltså. Okej, okay. Men take me through the unboxing story. Låt oss se då. Vi har först ut lite nice wrapping paper. Bra skydd här. Det här är som julafton all over again alltså. Man blir sugen. Nice, det här suger. Du skiter det med dig. Jag visste inte, jag trodde det var något sånt, poppa på paketet eller något. Okej, okay. Wow. Okej, först ut då, vi har, men här, vänta. Vi har de här är helt nysläppta. Det är Stream Deck Plus. Jag tror säkert många av er känner igen det. För er som inte gör det så är det, alltså det här, allt från liksom typ såhär aktiesnubbar till såhär hardcore gamers använder de här. För det är som en liten sån här... typ skärm med massa olika små så här kortkommandon man kan ställa in. Alltså jag har sett såna här Stream Decks från på Formel 1-bilar använder de det. Jag har sett det liksom på företag och så här. Och det som är nytt med den här är väl de här små liksom nabsen. Exakt, som... det finns en liten skärm här nere med liksom volymkontroller eller vad man vill ha. Och sen så finns det såna här små audio-nobs som är nya. Men alltså så här, Stream Decken är så nice för att jag har haft en sån förut och så här, jag har den. Och det man kan använda till är bara så här, du trycker här, starta kod. Du trycker här, tänd lamporna i rummet. Du trycker på den här knappen så typ så här, öppnar Discord. Det är så smidigt och så nice att ha. Och det är, så här, det är därför allt från företag till gamers använder det. Så att det här är det nya. Jag är jättetaggad på att testa den. Som sagt med nya liksom pro-funktioner. Precis, och du fick ju 2 styckna. Exakt. Så det här är faktiskt min... Tack så mycket. Tack Elgato. Åh, den. Alltså, ja. Men vi syns. Och sen, okej, ska jag ta ut nästa grej då? Vi har en... Den här...
Jag har inte fattat den här, Tobias. Det är du som har mer koll på den här. Ja. Det här är det första jag köpte. Jag köpte två saker när jag började med YouTube. Mm. Och det absolut första jag köpte var... Det var ett capture card. Jag köpte en gammal Elgato HD60, hette den på den tiden. Nu är det ju 4K 60 Pro som de heter. Så det här är ju liksom, nu snackar vi 8 år sedan jag köpte min. Men det är ett capture card som är basically att jag kunde koppla in min Xbox i den. Och sen så kopplas den till min dator och jag kunde spela in skärmen. Men den här kopplar man, visst kopplar man in den i datorn typ? Precis, där är alltså det kallas PCIe, alltså PCI Express. Man stoppar in den rakt in i datorn. Du kan spela in utan delay, du kan streama utan delay, den har flawless pass-through. Så att du kan dessutom, om man, många använder ju den när man har till exempel streamingdator för just att det ska bli det, extra crisp och sånt där. Men för din skull så är det ju väldigt, väldigt bra när du kan liksom ta en sladd från, ja men kanske från vardagsrummet, spela in Xbox, PlayStation bara rakt in och utan delay. Det är ju det som är fördelen. Det kommer ju bli så nice när de spelar in videos. Ni kommer få bättre kvalle och det kommer bara funka bättre. Och det är nice att den sitter i datorn. Det där kommer bli nice upgrade. Sen har vi Camlink. Nice. Och det här är nya 4K Camlink. Jag har den gamla Camlinken som jag haft i jättemånga år. Funkat jättebra. Det är basically bara så att jag kan koppla in min kamera. Vi gjorde det förra videon när vi upgradade. Så skaffade vi ny kamera. Vi satte upp en ny webcam i förra gamingrooms-videon. Och den där är ju kopplad med just en Camlink. Så att den där har liksom en HDMI in i Camlinken och sen in i datorn. För hur skulle vi annars kunna få liksom bild i datorn? Kortfattat, du sa, det är så här, för att lägga till så gör den, man har ju HDMI-output på de flesta kamerorna, men man kan liksom inte använda den som en webcam, så Camlinken gör den till en USB-kamera typ. Ja, men så, att man kan, så att man kan använda sin web, liksom, DSLR-kamera som webcam, eller typ såhär Sony-kamera. Det går ju att typ spela in Xbox och sånt, men det, då får du ju ingen bild ut, utan den har ingen pass-through. Så det är ungefär samma sak, fast den är mindre, kan man säga. Okej. Och sen har vi, den här är jag taggad på. Så att det här är i alla fall en sån här Elgato Keylight Air. Och jag har ju en Elgato Keylight sedan innan som har funkat jättebra. Men det här är en lite mindre version, lite nyare. Den är bara nyare. Den jag har några år på nacken. Så att, jättetaggad. Ni ser Streamer Guy 202 sitter här. Ja, så att det där kommer vara vi alldeles strax alltså. Och sen har vi det här alltså. Skojare, det här behöver jag desperat. Det här är en Wave Mic Arm LP som står för Low Profile. Och det här, alltså min mikrofonarm jag har nu, den har jag haft sedan 2014, jag skojar inte. Och den har varit bra, men den tar så mycket plats i webcamen. Så att den här armen tar liksom, den är låg och inte i vägen. Så att det kommer vara sån skillnad. Det här är Maurice POV när han streamar. Man ser liksom ingenting. Oh, hello. Så jag menar, tänk att du bara blir av med en sån grej. Kommer bli huge. Exakt, för då kommer armen gå här nerifrån och sen så mycket bättre. Jag har också tänkt på en grej. Vi har ju som sagt mycket uppgraderingar hit. Men, som vi snackade om i förra videon, vi har en rätt tom yta här alltså. Så att vi har någonting som behöver vara här. Jag har köpt en grej som jag tror kommer vara nice. Och det är den här alltså. Den kom hem för några veckor sedan. Det är såna här lines. Som är, det är någon ny lampa med massa såna här, alltså bara små lampor. Och det sjuka är, den ser assnygg ut. Så att, så här kommer det se ut när det är klart. Det är så här väldigt cleant. Känns väldigt liksom, väldigt streamer bro. Men jag tror det kan vara soft. Så att, mitt problem, jag köpte ett paket med 15 stycken. Så att, jag måste på något sätt typ rita upp hur jag vill ha dem här. För när du väl tejpat upp dem, alltså då sitter de där, ni vet. Så jag tänker, min stora plan nu är att jag behöver bara hitta på någon design för det här. Jag vet inte hur jag vill... Oj, här har de. Jag vet inte vad som är fram eller bak. Jag tror att det är så här, då. De ska sitta så. Så att jag har 15 bitar. Oj. Ja, och jag vet inte vad för mönster jag ska göra. Ska jag ha liksom fyrkanter? Ska jag ha att det går upp här uppe? Det kanske är nice. Eller ska jag ha liksom bara här nere? Jag vet inte. Så att jag har jättemånga, som sagt, jättemånga liksom delar och grejer att jobba med. Jag har massa såna här, 15 stycken som sagt. Så jag behöver komma på något mönster. Tobias, vad hade du gjort också? What would Tobias do? Ja, men alltså, jag tänker så här. Tänk att du, ja men 15 delar. Ja, jag tror jag kommer få tvungen typ så här rita lite. Tre, eller vad blir det då? 5 trianglar kan du göra. Så kan du tänka också. Du kan göra 5 trianglar. Fast de måste sitta ihop också. Men grejen är här, så kolla här. Jag har ingen aning. Här är någon liksom valross eller vad det här är. Giraff. En giraff. Alltså så här, ska jag ha en giraff kanske? För det är inte dumt. För då kan jag ha en stor rund cirkel här. Sen går du upp dit och sen så.
Ja. Det kanske är nice. Ja, men alltså testa... Eller ska ha en sån här? Den här såg ju skitcool ut. Lägg ner det på golvet i en ordning liksom på marken och så får du någon sorts känsla för det. Typ. Smart. Jag liksom matchar ihop dem och kollar vad jag vill. För jag skulle ju kunna göra något sånt så här DNA-liknande liksom. Ja, ja. Vi har för en massa olika... Ja, det finns suggestions. Ja, ja. Men det är bra. Ja, men då okay. Tror jag du ska ta någon av dem. Och jag tror typa... det är smart alltså. Okej, okay, men då är det jag ska göra nu. Jag ska sitta och försöka bygga upp lite mönster. Och sen så ska du ut och käka. Och sen så får ni se då när vi har kommit på något nice mönster här då. Exakt. Det kommer bli soft alltså. Sen ska vi inmala grejer också på setupen. Bra video framför oss. Okej, okay, visa mig. Jag är lite rädd för den här då. Det här är ju internal capture card alltså. Så att det kommer ju vara asnice. Men... vill du, du är så himla modig och pilla datorer. Jag är så rädd att förstöra någonting. Ja, ja, men jag kan säga så här. Efter jag har minat lite för något år sedan. Så har jag tappat all respekt för datorer. Det går typ inte att sönder dem om man inte är helt tappad i skallen. Ärligt, jag har böjt och vänt så, och allt möjligt. Säg inte så här innan vi installerat. Okay? Ja, exakt. Ja, nej, men det ska gå bra alltså. Okej, men så att då, säg att ifall man skulle köra streamingdator sen, då är det en jättefördel att ha ja, en sån här. Ja, du kan använda den här om vi uppgraderar. Okej, men så steg ett med det här nu då. Vad är det vi packar upp och sen så är det bara koppla in i kalaset eller? Ja, men precis. Jag tänker att vi, ska vi skjuta tillbaka lite här? Jag flyttar för vi kan lägga datorn ner så blir det lite lättare att se. Åh, nej, vågar man lägga datorn ner? Det tror jag inte. Det kommer vi fucka upp. Måste vi det? Varför skulle du inte kunna lägga den? Alla sladdar som sitter i. Ja, men vi ska koppla ur. Vi kan koppla... Men eller inte det, eller? Men vänta nu. Har vi plats ens? Jäklar. Ja, vi måste kolla här alltså. Kan jag flytta? Jag flyttar planten. Ja. Planty! Hello, it's me, Planty Spassy! Vi måste kolla här. Vi behöver kanske inte ens koppla ur någonting. Alltså. Ja, så. Nice. Ta bort den här. Vågar jag visa min... Okej, vi lägger det där borta. Vi ska se, jag tror att du har en... Ser det bra ut eller? Nej. Är det sant? Det ser ut som att... Nu ska vi se, det ser ut som att PCI... Oh no. Du har inga PCI-input. Okay, vet du vad det här innebär då? Det är dags för ny dator alltså. Är det del 3 som är nya gaming-datorn då? Ja, alltså det måste ju bli så. För att nu har vi ju, du har ju all möjlighet. Men då, Okej, men så då får vi bara, men då kör vi en del 3 sen då. Där vi fixar ny dator som lite större case helt enkelt. Okej, men då lägger vi den här åt sidan så länge. Och sen så ser jag fett mycket framåt och kopplar in den i nästa dator. Okej, det är dags alltså. Det är dags att få upp de här nanolivsen på väggen. Jag tror det kommer bli ett bra liksom så här, bra tillägg. Ni ser det så tomt där just nu. Och här ser ni några av de formerna man kan välja. Här är liksom så här standardformer. Jag har gjort den här formen. Alltså jag vet inte, jag har suttit så länge. Så att mitt enda steg nu är bara att jag ska få upp det på väggen. Jag har ingen aning hur det kommer bli, men jag är så taggad alltså. Helt ärligt så är jag inte helt hundra på vad du på med. Jag kör bara här alltså. De sitter med 3M-tejp gör de dock, så att det är väldigt lätt att fästa dem. Sätter bara fast dem så här så bara håller man liksom 30 sekunder. Så den där jag gör basically bara ta bort tejpen på baksidan. Och sen så klickar jag bara in dem alltså. Så att so far so good. Vi får se hur bra det blir sen. Men det är väldigt enkelt i alla fall så det är skönt. Nu tog det inte jättelång tid innan jag råkade tabba mig här. Jag vill sätta själva strömbrickan på den här. För kolla, det är liksom en strömsladd. Som går från valfri plats. Så jag tänker att jag har den på den som ligger längst ner. Men jag råkade sätta en vanlig där. Så att jag ska byta ut den här. Så vi får se när jag drar av här hur lätt det är. Den ska bara åka av liksom från väggen. Nu har jag suttit i typ en minut. Alltså, så vi får se. Det borde inte vara något problem alls. Kom igen. Ja, ni ser. Ingenting kvar. Så att det är fördelen. De är väldigt lätt att sätta upp på det sättet. Och sen om man vill ta ner och göra om så är det också skitlätt. Designen är klar alltså. Jag har ingen aning vad jag tycker än så länge. Vi får se. Jag ska sätta fast såna här på alla. För jag kan få fast dem. Sådär. Jag ska täcka upp alla de här hålen liksom. Så vi får se hur den ser ut när den är avstängd. Jag är mest nyfiken på det faktiskt. Det har varit väldigt, väldigt enkel install. Så det är vi tacksamma för. Och så sista här. Kom igen. Så. Okej. Okay. Så här ser det alltså ut när den är avstängd. Syns inte så mycket. Så här blir det för att vi stänger av lamporna i rummet. Men ni ser det är väldigt liksom. Den smälter in. Okej, låt oss koppla in den. Okej. Okay. Ah, nice! Det ser ascoolt ut på kamera. Det ser mycket coolt ut på kameran i verkligheten. Alltså det är snyggt i verkligheten, men på kamera ser det helt brutalt ut. Kolla! Jag gillar det där, alltså det där gillar jag. Okej, okay, jag ska ta och ladda ner en app eller någonting och connecta allting så vi kan börja styra färg och skit. All right, jag vet inte ifall ni ser det jag ser, men jag är typ i chocktillstånd där. Den är helt sjuk ju. Kan vi testa cotton candy, vad är det här för något då?
Oj. Här kan hända grejer. Oj, ja. Jaha, kolla. Go, go, go. Papp, papp. Ja, okej, den reagerar liksom på rösten. Det där kommer asjobbigt. Fjästar då, vad händer då? Oj, vad mysig. Nej, den här är helt sjuk. Nu är ni på maxa. Då är den på typ så här minsta. Oj, den är ju asnice. Nej, jag gillar den här jättemycket. Den var inte billig, det kan jag inte säga. Men if vi drar igång vår LifeX Beam här bredvid. Hur ser de ut? Att de ser coola ut tillsammans alltså. Det här, alltså, skojar du eller? Det här är ju asnice. Okej, bra uppgradering. Alltså, riktigt bra upgrade. Jag köpte den med 15 stycken bitar. Ni ser, det är starter kit 15 delar. Jag köpte den på Elgiganten, den finns där alltså. Nej, jag gillar den här. Den här var asfet. Nu när lampan är klar alltså, är det dags för nästa projekt. Det är att få upp alla de här grejerna som vi har sedan innan alltså. Så att det är dags att bara så här packa upp allting och sen få upp det i setupen. Vi har streamdecken här alltså. Och den är, alltså jag har känt på en sån här innan. Men det är streamdeck plus. Alltså den är så premium. Jag vet inte... Om jag vägade förbi en Elgiganten eller något någon gång och bara kan känna på en sån här. Den känns så nice, gör den. Sen här har vi våran camlink. Så att ni ser, det är en liten sån här rackare. Man kopplar alltså in HDMI från kameran i den här. Och sen in i datorn. Klart, det är allting. Och sen så kan du använda din så här systemkamera som webcam. Så att det är det jag gör här. Den här är kopplad till en äldre camlink just nu. Så att det är en Sony A7S, likadant som den har spelat in på nu. Så att det är asgött. Jag har också gjort det. Jag har köpt en ny mikrofon faktiskt. Jag har inte haft en ny mikrofon sedan 2018. Så att det var på tiden. Och jag köpte den här. Det här är... Alltså anledningen att jag köpte den är... Den kostar en del. Den låg på 4000, tror jag att jag gav för den. Men den är väldigt låg profil som ni ser. Den tar inte så mycket plats. Och den är rätt nysläppt alltså. Så att det är en ny rackare. Och det som ni ser här, det är Elgatos Mic Arm LP. Som står för Low Profile. Och den här är... Jag är så taggad på den här. Den här kommer göra sån stor skillnad. För om vi kollar på setupen nu, right? Så det här mikrofonen jag har. Det är som sagt en mikrofon jag har sedan 2018. Jättebra. Men den har en shock mount som är här. Den har liksom muffen här. Sen så är det popfilter framför och sen har den här. Det är ett gammalt ställ som jag har haft sen legit, alltså först jag köpte till YouTube med min första mikrofon. Så att det var typ bland de första 1000-lapparna jag köpte den för, som jag tjänade. Och den sitter sen här. Men problemet är att när jag spelar in video så väntar när ni ser här. Ifall jag håller, jag hoppas ni kan se nu. Men när jag sitter och spelar in video så blir det halva mitt ansikte liksom text av mikrofonen. Så att allting bara försvinner och sitter gömda bakom. Och liksom allt det här bara tar så mycket plats. Så att så här, halva, alltså legit halva liksom. Skärmen är bara mikrofon här. Så att det är lite kaos. Men jag tänker att det här kommer göra mycket bättre. Så jag ska skruva ner den här och sätta upp nya mikrofonen och nya armen. Jag tänker att vi börjar med en gång alltså. Jag är så taggad. Och där har vi den som man sätter fast den på skrivbordet. Så där bara. Så att det är bara lätt att skruva åt och dra åt liksom. Jag har ju borrat in den här i mitt skrivbord. Så den här kommer ju, det där hålet kommer vara kvar där liksom. Det känns lite sorgligt alltså. Jag har haft den här micken som sagt jättemånga år. Men koppla ur den här. Och sen... Okej, lyfter vi bort den. Ni ser alltså, det är stor mikrofon, men lägg den åt sidan. Så ser ni, den här rackaren kommer att stå kvar. Den är en del av skrivbordet nu. Nej, det ser inte så farligt ut. Kunde varit värre. Låt oss se, tryck ner den där. Okej. Och sen är den, oj, kolla. Den är jättenice och den är superlåg profil. Okej, så att då sitter micken här liksom. Jag undrar om det är lite brett bord, för ni ser, den sträckan dit, då kommer micken vara typ där kanske. Så jag vet inte, jag kanske borde sätta den lite... Mer på den sidan? Ah, jag vet inte, jag får se hur jag löser det här. Micken ska i alla fall upp här, kommer bli nice. Jag får bara se vilken sida jag sätter själva armen på. Alltså, skojar du? Det är så nice. Jag vet inte om ni ser den uppe nu. Jag har inte satt den så här 100%, jag har bara satt upp den inte temporärt. Men det är sån skillnad. Alltså, kolla... Okej, vänta, jag sätter den som jag ska spela in nu. Kolla, alltså... Det enda man ser är... Okej, det här ser ju väldigt sus ut. Men det är det enda man ser. Man ser bara den. Alltså, jämfört med innan, halva skärmen var borta. Så ni ser, man ser verkligen hela bakgrunden nu. Alltså det är sjuk skillnad. Då tänkte vi började med så här rustalådan. Så att det är så nice. Legit, kolla den här skillnaden. Det är liksom en liten mikrofon. Och så jag får se om jag har den lite högre upp. Eller om jag har den längre ner. Eller för att ta ut en bild helt. Alltså det här är så nice. Vilken skillnad alltså. Bästa nu, så fort jag är klar med den. Bara flytta undan den. Så där klart. Och sen är det dags att koppla in streamdecken här. Alltså den ser så nice ut. Kolla, krallar den är också. Okej, det står Elgato där nere. Den håller säkert på att boota upp och installera så grejer. Men det finns ju hur många olika versioner som helst. Det här är liksom Stream Deck Plus som är en av de mest maxade.
Sen så finns det en mini som är typ så här 3x3 såna här. Och så finns det vanliga Stream Deck, alltså det finns massa liksom. Så att nu som ni ser är den uppe, men inga knappar funkar, ni har inte konfigurerat något eller ens öppnat appen liksom. Så sen så kommer jag kunna ändra volym här, jag kommer kunna sänka folk i Discord, sänka där. Jag kommer kunna liksom så här sätta igång lamporna i hemmet, trycker jag här så startar liksom Premiere. Trycker jag här så kommer jag in på GTA. Alltså ni fattar, det är så nice. Nästa steg nu då är att byta ut camlinken. Så att det här är nya versionen av camlinken som ska bytas ut. Så jag behöver bara koppla in till en sekund. Har fått med sladd här, vi behöver också HDMI-sladden. Så där. Och sen som ni ser också, det är Bosa-musmattan vi kör. Om ni vill ha en egen, mina vänner, det är inne på Bosa.se. Och sen också är inne på hemsidan när ni kommer in. Ni ser, vi har vattenflaskan, vi har liksom så här journalen, vi har timern. Men vi har också podden här, så att om ni trycker här så bara kommer ni till podden direkt, Bosa-podden på Spotify. Och sen här också så ser ni lite Instagram-flöde och sånt. Så toppa in på hemsidan för att kika lite, eller bara hämta hem en fet musmatta. Alltså, jag älskar den här, det är sjukt nice kvalitet på den. Jag håller på att packa upp det sista alltså. Det här är Keylight Air. Ni ser hur liten den är lika lite som en taco liksom. Och sen så här är basen som man kommer fästa den i. Men, kolla vilket unboxing-kaos där är alltså. Jag ska ta och röja upp här, vänta på att det blir lite bättre dagsljus. Och sen så kör vi update på setupen, hur det ser ut nu alltså. Det är dags alltså, update på hur gamingrummet ser ut i del 2. Likna något alltså. Det börjar verkligen likna någonting. Jag är så glad och tacksam. Så vi har ju obviously fler uppgraderingar på G och sånt. Jag måste ju fixa upp den här keylighten också. Men ni ser, jag kan ju styra allting med Stream Deck Plusen här. Alltså det är saker som, alltså såhär små saker som gör mycket som jag jobbat på idag. Det var ju sjukt kul också att göra en del som vi snackade om med Tobias där vi bygger en dator så att vi kan köra ett capture card där inne. Det vore riktigt fett. Sen också, Jag skäms ju för att visa det här för er. Men vi behöver nog ta tag i det här också. Det blir framtida del. Men som ni ser, alltså vi är på god väg. Det här är som sagt, det är bara del 2. Vi har massa grejer kvar att göra. Men jag är fett taggad. Väldigt tack för att ni kollat. Droppa feedback och idéer i kommentarerna. Så syns vi i nästa del. Tjärning.